Jaha, du har startat. Oj. Ja, mitt fel. Tjena. Ni är mina kompisar. Jag är er kompis. Och det är ett tag sedan jag körde en Isak testar. Och jag tror det är Isak testar 5, så... Ja, det får det vara nu. Hashtag nice dubbelhaka. Nej, men idag ska vi testa päronsplit. Jag har typ inte testat, ätit en sån på typ 3 år. Och så ska vi testa de här nya chipsen. Det är gräddfil, gräslök och gurka. Hur ser det blir? Så, nu kör vi igen då. Vi börjar med chipsen. Ja, fan är det okej egentligen? De smakar där gurka. Det smakar fan sour cream and onion. Bara på ett annat sätt. Men man går. Betygssättning. 0-10. Alltså helheten var de ju jättegoda. Fast vad fan ska jag säga, jag tycker alla chips är goda, men de har en ny smak, men de kan få en 8 av 10 för de smakar ju fan till gurka och jag älskar gurka. Så till nästa. Den här päronsplit glassen. Oj. Och du som vill att jag ska göra en sån här bönsyscha tag. Ja, jag kommer göra det. Jag kan flytta fram det här. Så. Vi ser. Päronen, det var fan gott. Det smakar inte som pigelin, det smakar ju fan asgott. Jag har fått den här gången men jag biter i sen. Åh, det känns bra alltså. Det är hemskt. Så. Alltså denna får direkt 10 av 10. Och jag är varken, jag är inte sponsrad eller någon av det här. Jag ville bara testa dem för att det var det jag hade hemma. Och sånt. Men ni kan skriva i kommentaren vad ni vill att jag ska testa, så vi syns till en annan gång. Hejdå!